Kom igen då, vi ligger ju efter. Men kör som jag säger bara, vi åker på samma väg alla andra gånger. Går du nu? Hallå, Samuel, kom tillbaks. Semifinalen för årets Rally Sprint 2000 är över. Återigen har hjulet tagit åt sig vinsten även den här gången. Okej, träningsdags. Rejsa utan vägledning. Nemas problemas. Idag händer det! Allt avgörs här i finalen. Du kom. Men ja, alltså det kändes fel att inte ens komma och kolla på. Förlåt för att jag är på dig. För att jag tyckte att du gjorde fel, men det var jag som gjorde fel. Jag också skrämde bort dig. Och så säger som att vi vinner det här racet nu då, som ett riktigt team. Väg in här till vänster. Andra platsen, Adam, kom igen, nu gäller det. Jag ska se vad jag kan göra. Ni skulle komma så här långt, pojkar. Men jag måste säga, ni överraskar mig mer och mer för varje tävling. Stick iväg, Julia. Men nöje. Vad gör vi nu, Adam? Vi klarar det här. Jag har kört den här vägen förut. Jag litar på dig. Hitta vägen som funkar. Om 200 meter, sväng vänster. Adam, vi kommer aldrig hinna ikapp. Kom igen nu, Samuel. Säg inte så, vi kan den här vägen. Adam, sväng in där efter skylten. Va? Nej, vi har aldrig åkt där förut. Nej, det är just därför, vi måste åka dit. Den här vägen är inte med på kartan. Det gick! Adam! Ännu en enkel vinst för mig. De första bilarna närmar sig nu mållinjen. Thank you.
What a nice surprise to see the bloodstain inside your face. There's no point to elaborate. You had the chance to lose your pace. Call his father's phone just to talk to him. You say you wanna love him, don't wanna hate him, to break the state and they're just lovers in it. One, then you had to drop. On red, the pain stays on with your rules. From this point on, your mind will be numb. He had the chance to change more rules. You still call his dad just to feed it to him. You say you wanna love him, no, you don't adore me. But if I had the chance to catch you lying in my bed, would you call me back? Sacrifice, which you did as well.